Jag ska i uppgiften bestämma ett närmevärde till prim 1 om jag vet att f av x är lika med 2,5 upphöjt till x och f av 0,99 är ungefär detsamma som 2,477. Ja, då får vi sätta igång och så får vi använda oss av differenskvot bakåt här blir det. Och den är då detsamma som funktionens värde när x är 1, minus funktionens värde när jag har 0,99. och Avståndet i x-led mellan de här två är ju då 0,01. Så det jag måste göra är att beräkna funktionens värde när x är 1. Så vad är f av 1? Jo, det är ju då 2,5 upphöjt till 1 som är detsamma som 2,5. Så då är jag redo att räkna det här då. Då sätter jag en funktionens värde här. 2,5 Minus funktionens värde i 0,99. 0,99 ungefär 2,477 Delat med 0,01. Sådär. Och så sen får jag ta och räkna lite grann. 2,5 minus 2,477 Det är samma som 23, 0, 0, 0, 2, 3. Så där måste det bli. Vi kan nu ta och räkna om vi vill. 2,500, 2,477. Vi räknar minus. Lånar 10. Vi lånar 10 så blir det 3 där. 9 minus 7 det är 2. 4 minus 4 det är 0. Och 2 minus 2 det är 0. 0,023. Så det där stämmer. Delat med 0,01. Så här har jag 0,023 delat med en hundradel. Och det är detsamma som att multiplicera min täljare med 100. Alltså får jag 2,3 då. Så svar. F prim av 1. Är ungefär detsamma som 2,3. Så där har jag mitt närmevärde 2,3.